God morgon. Hej och välkomna till det här seminariet som ska handla om rapporten När tilliten prövas. Det arrangeras av Folkbildningsrådet som ju är den organisation som har till uppgift att fördela statens bidrag till folkbildningen, det vill säga folkhögskolor och studieförbund. Och staten har ett tydligt syfte med sin bidragsgivning till folkbildningen. Det är att stärka och utveckla demokratin. Utifrån det syftet har Folkbildningsrådet gett i uppdrag till professor Erik Amno att undersöka en av medlemsorganisationerna, nämligen studieförbundet Ibn Rushd, där den övergripande frågan just är kritik mot ett enskilt studieförbund i relation till den fria folkbildningens demokratiuppdrag. Jag heter Nisha Besara och ska lotsa er igenom den här morgonen. Vi kommer alldeles strax att få höra Erik Amno berätta om sin rapport, ha en liten dragning om den, och sen så ska vi ha ett panelsamtal. I slutet av seminariet så kommer jag att släppa in er i publiken. Då får ni väldigt gärna presentera er. Ni får väldigt gärna ställa en tydlig fråga till en eller flera personer i panelen. Och för det tredje så vill jag att ni väntar på mikrofonen så att ni inte börjar prata innan ni får den. För det här seminariet spelas in och kommer att läggas ut på Folkbildningsrådets olika kanaler om ungefär en vecka. Vill ni själva live-rapportera härifrån i era egna kanaler får ni väldigt gärna använda hashtaggen folkbildning. Då tror jag att jag var klar med alla praktikaliteter. Då vill jag välkomna dig upp på scen, Erik Amno, som ska presentera rapporten När tilliten prövas. Varsågod. Kan du gå ner? Ja, vi kanske ska göra så här. Sådär. Det var ju så att Ibn Rushds lämplighet som bidragsmottagare ifrågasattes på olika ställen i den svenska samhällsdebatten. I dagspressen, i riksdagen och hos myndigheter. Och i sociala medier pågick också en klappjakt på hela den så kallade Ibn Rushd-sfären. Och delar av den hade en hetsk islamofobisk karaktär. Och den polariserade debatten paralyserade Ibn Rushd så till den grad att det hade svårt att ta till sig kritiken i offentligheten. Även den som var saklig och rimlig och bidrog därför till den här polariseringen. Och kritikerna angrep ju både idéerna och felstegen i den praktiska verksamheten som de menade var uppenbara. De frågar sig vilka de egentliga religiösa och politiska syftena egentligen är med denna konstellation. Och de verksamheter som lyftes fram då kritiskt påstod man vara både islamistiska och antidemokratiska. Och de statliga myndigheterna utgör ett intressant kapitel i sig därför att de agerade då också till synes motsägelsefullt. Och det skapade i sin tur en osäkerhet om studieförbundets tillförlitlighet, men också mer allmänt om statens förhållande till civilsamhället. Så det var både polarisering och ambivalens. Och så fick jag det här uppdraget att försöka bedöma, finns det fog för den här kritiken? Vad gör egentligen Ibn Rushd med sitt statsbidrag? Och vi tog oss före, två medarbetare och jag, att gå igenom allt det som hade med Ibn Rushd att göra. Och vi hade också samtal med andra studieförbund. Vi intervjuade företrädare för forskning, för myndigheter och för folkvalda. Och gjorde också analyser av de dokument som flödar fram med bäring på frågeställningarna. Vi gjorde internetstudier, vi analyserade förnämliga registerdata som vi äger som en national klenod i det här landet. Och vi var också ute och gjorde deltagande observationer i några av verksamheterna. Så vi hade en stor fond av empiriska data, empiriska iakttagelser.
även om vi inte hade möjligheter att göra systematiska jämförelser med andra studieförbund. Och det är en reservation man måste ha i och vara medveten om i debatten. Att det som vi säger och finner om Ibn Rushd mycket väl kan kännas igen i andra studieförbund. Så ingen ska gå säker. Om vi börjar med det vi tyckte man måste rubricera som framgångar, så ser vi ju då att Ibn Rushd genom sina 8 mer eller mindre aktiva medlemsorganisationer och flera 100 lokala samarbetspartner runt om i landet lyckas rekrytera just de som man hoppas på, nämligen människor med utländsk bakgrund, kort utbildning, svag förankring på arbetsmarknaden och låga inkomster. Alltså en typiskt behjärtansvärd och angelägen målgrupp för folkbildning och liksom kärnan i folkbildningsanslaget. Och totalt når man på det sättet 13 000 människor, unika människor, genom sin verksamhet. Studiecirklar, föreläsningar, utställningar, bokmässor, kurser inom främst kultur- och livsåskådningsområdena. Och det gör i sin tur organisationen mogen nog att ta hand om andra bidrag från stat och kommun, till exempel utbildningar för nyanlända och lågutbildade kvinnor inte minst. Och det är ju alldeles fantastiskt att när bidragen omvandlas på det här sättet så möjliggörs ju en fredlig och social rörlighet för ett stort antal människor. Vilket ju är särskilt viktigt i en väldigt pluralistisk och heterogen miljö där också till exempel våldsbejakande salafister opererar. Så i sina bästa stunder såg vi att folkbildningen möjliggör en socialisation av demokratiska värderingar, en integration i samhället genom de här delvis mytomspunna utbildnings- och bildningsresorna. Såväl utåt till främmande idévärldar som inåt till egna erfarenheter, känslor och traditioner. Men folkbildningens syften motarbetas ju om de inte inbjuds de människor som deltar till jämlika, öppna möten där också tabubelagda teman får dryftas och till synes avskyvärda åsikter får motarbetas och utmanas i kritiska konfrontationer. Och i de stunderna så får ju anslagets användning rakt motsatt syftning. Inlåsning istället för frigörelse. Och ibland har Ibn Rushd onekligen gjort folkbildningsmässiga övertramp. Det gäller framförallt när man engagerar människor med demokratifientliga åsikter för att oemotsagda delta i olika sammankomster. Där såg vi också att det paradoxalt nog blir så att medielarmen räddar Ibn Rushd från ännu större katastrofer genom att det ger dem möjligheter att avboka dessa tvivelaktiga föreläsare. Och Ibn Rushd har själva konstaterat att inlett ett självkorrigerande arbete med en hårdare förhandskontroll av samarbetspartner, arrangemang och medverkande som vi tycker är löftesrikt. Men Ibn Rushd står samtidigt inför 3 större övergripande utmaningar, konstaterar vi. För det första brottas det med ambitionen att samla hela det svenska muslimska civilsamhället. Och det ska förstås utifrån att visionen har förskjutits från att från början gälla att göra islam till en självklar del av det svenska samhället till
att göra muslimer till en självklar del av det svenska samhället kring en svensk muslimsk identitet som är ett centralt begrepp. Men det vi finner är ju att det är ett väldigt komplicerat projekt som försvåras av de spänningar som finns mellan och bland sunnimuslimer, shia-muslimer och inte minst då sekulära muslimer i Sverige. Och där innebär Ibn Rushds särskilda politisk-teologiska förankring i en sunnimuslimsk samhällstillvänd tolkningstradition med en ideologisk, om än inte organisatorisk, anknytning till det muslimska brödraskapet, att realismen i en sån ekumenisk vision att företräda alla äventyras och försvåras, och att det blir en ojämlik representation för det muslimska civilsamhället på det sättet. Med begränsad representation för alla de delar som man skulle vilja. Och att det i sin tur då kan leda till just en segregering som blir problematisk. Den andra svårigheten och svagheten som vi ser är att vissa ämnen verkar vara no-go zones i den meningen att det är ett tabu kring dem. Så folkbildningen får liksom göra halt inför till exempel antisemitism och homofobi. Och där betonar vi särskilt att tabun, det kan man nog hitta hos flera studieförbund. Men det är ju inte försvarbart, menar vi, att ett statligt finansierat studieförbund undviker att hantera värderingsmotsättningar och värdekonflikter som är så centrala i en demokratisk samhällsutveckling. För det tredje är makten, så vitt vi finner, i långa stycken fördelad inom ett mansdominerat begränsande nätverk. Vi har sett flera goda, uppmuntrande, imponerande exempel på kvinnligt ledarskap på andra nivåer. Men när det kommer till de yttersta posterna och den yttersta beslutsmakten så förefaller det som att det är ett patriarkat som styr och leder. Vilket ju undergräver studieförbundets självständighet gentemot ägarorganisationerna. Och gör det svårare att leva upp till intentionerna om en demokratisk organisering, jämställdhet och delaktighet som ju är klassiska kännemärken för en god folkbildning. Så den sammanfattande bedömningen blev ju och blir att Ibn Rushd utgör ett folkbildningspolitiskt projekt i behov av fortsatt utveckling. Och där menar vi att ett allmänt riktmärke bör vara att istället för att Ibn Rushd gestaltar en reaktiv och urskuldande framtoning presenterar ett proaktivt och självkritiskt egenansvar. Bara det tror vi skulle höja mångas låga tillit till projektet avsevärt. Så sammanfattningsvis så menar vi att Ibn Rushd då berikar samhället med en religiös och kulturell mångfald. Risken som vi ser är att man binder medborgare vid påtvingade och förlegade identiteter. I kombination med då den här offerkoftan och offerkofta narrativet som inte bemäktigar utan snarare sprider maktlöshet och bidrar till den här olyckliga polariseringen. När det gäller frågan om mångfald menar vi att Ibn Rushd bidrar till att stärka muslimska föreningar och organisationer och kanaliserar och tar tag i och utvecklar människors samhällsengagemang. Men risken som vi ser är att det blir en segregerande organisering
att man med den då stereotypiserar andra och, som jag sa, representerar på ett ojämlikt sätt det muslimska civilsamhället i sin helhet. På frågan om Ibn Rushd kan sägas höja utbildnings- och bildningsnivån och minska klyftorna, så talar ju analysen av registerdata som Charlotta Melander gör åt oss att man når lågutbildade grupper. Och därigenom så möjliggör man en fredlig social rörlighet med stor symbolisk betydelse. Men samtidigt så problematiserar vi vad som händer när religion och kultur prioriteras utan att man får den här vidare samhällsinfattningen och svenskspråkigheten som ett hjälpmedel. För då blir risken tvärtom att man låser in istället för att frigöra. Vi har sett exempel på att man utvecklar egna kulturella uttryckssätt och arenor, men samtidigt tendenser till att man låser ut i grupper från mer heterogena möten. Man förstärker vidare den personliga utvecklingen hos deltagare och ger plats för kvinnlig kompetens och kompetensutveckling. Absolut. Men vi har som sagt sett och hört om dess motsats också, som då blir en risk i vår sammanlagda bedömning av ojämställdhet, av en patriarkal maktordning och en brist på transparens, som också gör det svårt att inte bara studera utan att också begripa maktfördelningen och ge sig in i den och försöka göra sin stämma hörd. På frågan om antidemokratiska idéer så svarade vi att i sina bästa stunder så ger Ibn Rushd människor trygga plattformar i strategiskt viktiga städer och stadsdelar och bidrar till den här demokratiska infrastrukturen som vårt land mår väl av. Men i sina sämsta stunder så upprätthåller man och legitimerar en intolerans under ett religiöst beskydd genom att inte gå i clinch med de här känsliga, kritiska frågorna. Så vi ser att man allra sist, när det fungerar som bäst, är ett modigt högriskprojekt med kontrovershantering i trygga rum. Men att man måste arbeta mer med risken och motverka risken för att man skyddar vissa frågor, vissa maktordningar, vissa värden genom tabun. Och att man på det sättet har en självcensur. Och den självcensuren har också ett inslag att man, särskilt i det här polariserade läget, av det skälet inte vågar ta upp frågor som man skulle vilja ta upp. Därför att bara rubriceringen skulle väcka anstöt hos somliga aktörer i den här polariserade debatten. Någon säger att man skulle gärna vilja diskutera IS till exempel. Men en sån rubrik är alldeles hopplös att lansera med trovärdighet som det ser ut nu i debatten. Det var en kort sammanfattning av en fet studie. Tack så mycket, Erik. En applåd. Du kan stå kvar. Du, Erik, innan jag välkomnar upp resten av panelen så tänkte jag bara fråga, vad tänker du om att den här rapporten och det här ämnet renderar så otroligt mycket debatt? Det har ju varit väldigt många olika debattinlägg på olika platser. Det har varit jättemycket diskussion på Twitter. Varför är det så just kring det här ämnet? Ja, det har många olika bottnar. Det är ju i ett samhällsläge och en samhällskultur där det finns en utvecklad religionsskräck. Och där det finns en skräck som ibland man talar om som beröringsskräck. Att det är svårt att tala om religion i offentliga rum just nu i ett wannabe-sekulärt Sverige. Mm. Det andra är, tror jag, att det är ett svårt ämne.
Helt som enkelt. Framgår av, i sammanställningen inte minst, så är det ett krävande uppdrag att balansera motsägelsefulla och flerdimensionella faktorer. Så att det är ett genuint svårt projekt. Och att i den här polariserade debatten så går det att komma undan med att klippa ut en mening eller en bisats och springa iväg med den till offentligheten. Vad var det jag sa? Från båda håll. Och det vi försöker göra är ju att ändå balansera och låta komplexiteten presenteras. Vi ska se om vi kan få fram komplexiteten ytterligare. Välkomna upp på scen, Zana Mohammed, du är förbundsordförande på Ibn Rushd, Magnus Ranstorp, docent vid Försvarshögskolan, och Maria Graner, generalsekreterare för Folkbildningsrådet. Och snälla, akta er för den här sladden så att vi inte får en olycka här på scen. Välkomna ska ni vara. Zana, jag börjar med dig. Vad är dina initiala kommentarer till rapporten och det som Erik säger? Ja, tack för att jag fick komma hit och äntligen få prata och ha en dialog kring rapporten. Jag tycker det är den här ligger ju, jag ska säga, rapporten i sig är vi väldigt tacksamma för det är en oberoende, faktabaserad, noggrann studie som Erik har genomfört, och jag tycker att han har gjort det väldigt bra. Studien visar och på utvecklingsområden som vi behöver ta oss an. Men det de kommer jag återkomma till. Men han visar också på att vi faktiskt går i bräschen för rollen som folkbildare. Vad folkbildningen, när den är som bäst, att den når de som är mest utsatta och de som behöver det mest. För att kunna bli stärkta som medborgare, men också som människor, och utveckla till dess optimala potential. Och Erik har redan nämnt vilka målgrupper vi når. Och jag tycker den målgruppen är ju den målgrupp som alla pratar om. Främst politiker. Integration, och vi behöver göra det här, vi behöver få in dem i arbete. Den målgruppen når vi. Visst, vi når dem, men vi behöver göra väldigt mycket mer. Och där tycker jag att en faktor där som jag tror är viktig att spela in där, det är tid och resurs. Vi har funnits i 10 år. I folkbildningssammanhang så är det 1 år. Andra studieförbund har funnits i 60, 70, 100 år. Och jag tror många som har läst studien, men också som har sett våran utveckling från de andra studieförbunden, kan ju se sig själv i den rollen som de var och den utvecklingen som de har gjort. Samtidigt som vi behöver bygga upp en stabil organisation med en tydlig och bra tjänstemannaorganisation, så behöver vi beröra utvecklingsfrågor och ständigt liksom finnas till hands och kunna beröra de utmaningar som finns i samhället. Jag tycker att det här är så som Erik skriver i sin studie. Han kallar det för ett högriskprojekt. Och det är precis vad det är. Det är ett högriskprojekt där det snarare handlar om att hantera och lära sig av risker som uppstår än att helt undvika dem. Men vi är inte där just nu. Jag vill säga att vi har utifrån den polarisering som har skett, utifrån de debatterna som sker på ledarsidor och på Twitter, har det lett till att vi också har liksom mer och mer skapa ett skydd för att visa ens kunna klara oss som organisation. Till och med till att bara för några år sedan var vi så pass mycket på knäna att vi bara, vi kanske inte kommer ens klara oss utifrån bidragssystemet. Så det finns många faktorer som gör så att vi inte har kunnat beröra de frågan som Erik också tar upp. Bara för De saker som Erik tar upp i rapporten, det är inte saker som vi inte har sett. Det här är liksom saker och ting som utmaningar som vi har varit medvetna om. Och där vi vill ju, och vår ambition är att till största möjliga mån att kunna representera Sveriges muslimer.
och det muslimska civilsamhället. Men vi är inte där. Vi representerar våra medlemmar och vi har en ambition att representera svenska muslimska civilsamhället. Vi välkomnar alla andra muslimska organisationer som inte är en del av oss, som finns i de andra styrelserna, att komma till oss. Men vi är inte där, för vi har vår egen idéplattform som vi förhåller oss till och som är vår ryggrad. Sen om andra organisationer tycker att det är bra och vill komma till oss, så de är varmt välkomna. Men vi jobbar med vårt. Jag tycker att det finns de utmaningar som Erik tar upp kring till exempel den mångfalden som i muslimska civilsamhället. Jag, Shia till exempel, som är en medlem, och vi påpekade under studiens gång till Erik då, när vi fick se utkastet, att det inte speglade verkligheten utifrån Shia och Sunni, Shia och Ibn Rushd. Shia är en av förgreningarna inom islam som finns bland oss. Och finns bland vi har sufister, vi har salafister, vi har brödraskapet, som är folk som är influerade av brödraskapet. Men de här finns hos oss, och Shia är ju en utifrån ett globalt perspektiv som en väldigt utsatt grupp liksom, som finns utifrån ett globalt perspektiv. Men vi idag är Shia-samfundet, de har två platser i vår styrelse sen juni, till och med innan studien kom, och de finns också. Vi har gjort en riktad insats kring att inkludera dem. Den här ambitionen ni har om att någon gång vara en plattform som samlar Sveriges muslimer. Vad säger du om Eriks invändning att det kan finnas en isolerande risk med den ambitionen? Alltså visst, det finns en risk. Det finns alltid risker. Och det måste man alltid vara medveten om. Och är man medveten om riskerna och jobbar med och har med de riskerna när man gör arbetet, så tror jag att man kan hantera det. Och det är det vi också, i och med studien som bekräftar den risken, så har vi det med oss när vi jobbar. Men jag tror att det här är en så pass... Alltså när du ser liksom, för mig är det så himla underbart när jag ser Shia, liksom, Sunni och sen olika förgreningar, alla som är muslimer men har olika förgreningar, till att dela en och samma idéplattform, att vi är här, vi är i Sverige, vi har olika tolkningar, men vi ser att vi är som grupp behöver jobba med de här frågorna som demokrati, mänskliga rättigheter, som är ryggraden av vår idéplattform. Mm. Så det är det som, alltså, när det kommer till frågan så är det demokrati och mänskliga rättigheter som är vår ryggrad, och som vi alla, både på liksom förbundsnivå till studiecirkelnivå till våra medlemsorganisationer och lokala organisationer, måste alla förhålla sig till det. Delar man inte vår idéplattform så är det svårt att jobba med oss. Mm. Magnus, jag släpper in det här. Du menar att den här granskningen som har gjorts undviker den kritik som har funnits mot Ibn Rushds ekonomiska hantering av sina statliga bidrag? Ja, alltså det var ju inte del av mandatet, men det handlar ju hela tiden om att ha transparens i... Och det har varit jag vet inte om det är allmänt för studieförbunden, att man blandar in olika företagsformer i detta, och att man går med vinst ett antal år. Så att det finns den här ekonomiska delen som inte var del av uppdraget. Jag tycker det är en jättebra rapport. Jag tror den här kritiken på Twitter och social media har bidragit till att den här rapporten kom, vilket är positivt tror jag för alla. För då kan vi ta ställning till den och så vidare. Vad säger du om de här tre utmaningarna som Erik pekar ut? Att det finns no-go-zones, att det är en liten klick, ja, ett manligt nätverk som styr, och att det finns något problematiskt i den ambitionen att samla det svenska muslimska civila samhället? Alltså jag är väldigt för att det ska finnas ett muslimskt studieförbund, och att muslimer ska ta plats i den allmänna samhällsdebatten och så vidare. Men vad jag vände mig mot, varför jag blev involverad i detta, det var när ett litet kotteri av individer kring Ibn Rushd runt om använde mänskliga rättigheter som ett slagträ för att
försvåra arbetet mot den våldsbejakande extremismen. Man tog hit ett, jag vet inte om ni tog hit dem, men individer. Nej, men det, ja. Ja, jag vill bara förtydliga att jag var fokuserad på en brittisk organisation som heter Cage UK. Och jag vet exakt vilken organisation det är. Och när de kom hit och använde det bedrevs en häxjakt mot muslimer som kollektiv och så vidare, då hade jag en skyldighet till att reagera. Och vad var din reaktion? Nej, men min reaktion är att nu hade jag så på er hemsida, jag är jätteglad att ni har utvecklat hemsidan kring de här frågorna. Men jag ser ytterligare ett exempel på, om man går in på hemsidan, att det finns en studieresa exempelvis till Storbritannien. Varför har man inte åkt till Norge? Varför har man inte åkt till Danmark eller Finland, där det finns samarbetsproblemen? Varför drar man in den brittiska miljön eller brittiska problematiken? Kanske för att man har kommit längre där med muslimer? Nej, för man ser att det är ett bra sak. Jag säger inte att ni gör det medvetet, men det finns individer i den här sfären. Jag vill bara, min principiella kritik är också att det handlar egentligen om öppenhet och transparens. Det är först nu som hemsidorna har blivit bättre. När man går in till de individuella studieförbunden så kommer man till en Facebook-sida. Man måste gå igenom hela Facebook-sidan. Det handlar om vad är det för utbud som ges. Och tittar man då i rapporten så belyser ju Amno att man lägger merparten av resurserna på studier i arabiska och islamiskt levnadssätt och livsstil. Man kan fråga sig, det är ytterst tveksamt om hur det gynnar delaktighet och integration i demokratin. Jag tycker Erik Amnos rapport är utmärkt. Den är väl avvägd. Den lyfter fram frågeställningar som är viktiga att förhålla sig till. Men du har fortfarande kritik just mot Ibn Rushd och den verksamhet man bedriver och inriktningen på den. Nej, jag tycker svaren har varit positiva. Jag tycker att man har visat att man vill ta till sig kritiken kring de här frågorna. Det finns fortfarande frågetecken. Jag är inte så upptagen med det här med muslimska brödraskapet. Nej, vi ska återkomma till just det faktiskt, bara som en liten randmarkering. Maria, i ett styrelsebeslut så har Folkbildningsrådet formulerat det så här, jag läser innantill. Studieförbundet, alltså Ibn Rushd, agerar inom ramen för den frihet som ges i det statsbidragssystem som råder och har vidtagit adekvata åtgärder för att komma till rätta med de misstag som har begåtts. Så att ni har ändå valt att fortsätta ha förtroende för Ibn Rushd. Kort bara, vad säger du om det som Erik och Sana säger och vad tänker du om Magnus kritik? Men det har ju varit en svår fråga. Erik inledde ju med varför den här studien har kommit till och hur, som en utmanande fråga för oss att förhålla oss till. Normalt sett så vårt system bygger på att vi kontrollerar studieförbundens egen kontroll av sin verksamhet. Alltså vi tittar att man har kontrollsystem, att man följer upp det. Vi agerar vid indikation om felaktig bidragsanvändning för att använda byråkratspråk. Vi ställer då en fråga till ansvarig. Vad är det här? Vi får till svar antingen att oj, det här var inte bra. Vi ska genast rätta till det. Vi rapporterar inte för statsbidrag. Vi tar de här åtgärderna. Eller jo, det här är en bra verksamhet och så här motiverar vi den. Alltså så är vårt system. Och när det då kommer liksom upprepade misstankar om att ja, men här finns en annan agenda, man vill inte eller man mörkar eller så vidare, så det funkar ju inte våra instrument riktigt bra i det. Vi har alltså alla de här felstegen har ju vi agerat på. Ofta har de uppmärksammats, har vi blivit uppmärksammare på dem av Ibn Rushd själva. Och vi har haft en dialog och vi konstaterar att de kontrollsystem som ni har upprättat är tuffare nästan än något annat studieförbund idag, så att de här självkorrigerar åtgärderna som Erik beskriver finns verkligen där. Men sen finns ändå frågeställningen då som kom i sociala medier, att finns det någonting annat, finns det ett problem? Och det var då vi valde att be Erik göra studien för att komma lite närmare. Vi går normalt sett inte så nära verksamheten. Hela principen bygger också på att folkbildning är fri och frivillig. Den är deltagarstyrd. Människor kommer till folkbildningen för att bilda sig kring något som man själv vill bilda sig om. Den uppstår
ofta lokalt. Alltså, vad är behoven här? Hur ser det ut? Vilket ju gör att nej, men vi kan inte sitta på Ringvägen 100 och säga det är bra folkbildning, det är dålig folkbildning. Vi måste hitta sätt att titta på det sammantaget. På vilket sätt bidrar verksamheten sammantaget till statens syften? Och därför bad vi Erik göra studien. Och ni ska också begära in Ibn Rushds egna slutsatser från rapporten. Har ni fått dem? Ja. Eller? Ja, vi har haft ett möte med Ibn Rushd, vår ordförande Katarina som sitter här, och jag har träffat dig Sanna och er förbundsledning för att ta del av era kommentarer på kritiken, och det är ju delvis det som ni har svarat också i den offentliga debatten och här. Vi är väldigt nöjda med de svaren och tycker att ni tar på allvar den kritik som lyfts och har tankar och planer för hur ni ska vidta åtgärder. Maria, du pratar om, du sa nu att så ser vårt system inte ut. Och ni ska ju faktiskt titta på nya metoder och verktyg för det här uppföljningsarbetet för att bättre kunna se hur era medlemsorganisationer, studieförbunden, bidrar till samhällsnytta. Hur skulle det kunna se ut? Skulle ni då gå djupare in i verksamheten och kontrollera på ett annat sätt än idag? Det tror jag inte vore bra. Sen tror jag att det är bra. Ja, men vi ser ju hur mycket vi lär oss av Eriks studie. Att gå närmare ett studieförbund, att titta på det. Ja, men vad funkar, vad funkar inte? Det ställer ju också frågor tillbaka till er. Liksom, att, ja, men hur kan vi bli bättre? Hur kan vi öka? Så det är ju en sak som man kan göra. Sen prövar vi ju just nu olika metoder för att utvärdera folkbildningen och hitta sätt. Vi har en registerstudie som gjordes av Charlotte Melander vid Högskolan i Jönköping. Där vi tittar på effekter av studiecirkeldeltagande när man följer individdata, men tittar på vilket sätt etablerar man sig på arbetsmarknaden och så. Det är också sätt att lära sig mer, att förstå på vilket sätt bidrar folkbildningen till de fyra syften som staten har satt med statsbidraget. Magnus, du ville komma in och sen Sanna. Nej, det handlar ju mycket om vad jag sa tidigare. Alltså, det finns en ensidighet när man tittar på, alltså, det finns väldigt lite kurskataloger. Och hur kan vi då veta vad är det som diskuteras i de här frågorna? Så är det inte för andra studieförbund. Där finns det klara direktiv, linjer. Vad är det vi ska diskutera i detta? Och vad jag har sett, framförallt så har det är väldigt mycket fokus på det arabiska, islamska levnadssättet, livsstilen på ena sidan. Men så finns det också en annan del. Och det är i samhällsdebatten så är det ett litet kotteri av postkoloniala identitetspolitiska aktivister. Sanna, du ser väldigt skeptisk ut. Som driver islamofobi aspekten som ett slagträ och som leder till en offerkofta i aspekterna. Jag ser inga försök till samsyn, samarrangemang, till hur löser vi detta. Och det blev extremt tydligt under IS och under den delen. Jag kräver inte att någon ska ta avstånd kring frågeställningarna, men det var väldigt tydligt att de som gick ut i debatten självmant utan någonting, det var Ahmadiyya. Och jag vet inte om Ahmadiyya är med i studiecirklarna och på vilket sätt de representerar i detta. De är lika mycket utsatta som shia-muslimerna. Så jag vill bara lyfta de aspekterna, att jag tycker det är jättebra att de här frågeställningarna lyfts, men det finns fortfarande frågeställningar. Jag tycker Sanna och Maria reagerade på det du sa, så vi låter dem. Det är bra om Maria svarar, ja, Maria, för så kan jag svara på det. Det vi ser generellt sett med studieförbundet är att mindre och mindre verksamhet är programförd verksamhet eller katalogverksamhet eller hur vi ska sätta för rubrik på det. Mer och mer sker i samverkan med andra föreningar och samverkansparter. Det är en utveckling som finns hos alla studieförbund. Så det här är inget unikt för Ibn Rushd? Nej, alltså katalogverksamheten är en väldigt liten del av det. Men hur gör ni bedömningen när det gäller arabiska och islams levnadssätt? På vilket sätt kan ni säga att det påverkar eller främjar integrationen? Istället för att svensk undervisning, hur det svenska samhället fungerar generellt sett. Så att jag tycker det finns bra verksamhet. Jag har sett många aspekter som studieförbundet har i olika delar av landet. Jag ser verkligen att det finns kulturella, finns väldigt bra olika delar, intressanta delar och så vidare. Men så finns det den andra delen också som jag har lyft fram här.
Som vi låter Sanna kommentera här. Alltså jag tycker det du gör, Magnus, du är en väldigt ensidig bild av vår verksamhet. Jag tycker vi har arabiska, vi har somaliska, vi har kurdiska, vi har turkiska. Det här är språkkurser, Magnus. Det är precis, Vänta. Det är precis som alla andra språkkurser som finns i andra studieförbund. Mm. Du måste, samma parameter som du liksom bedömer de andra studieförbunden på, ska det också finnas på oss. Vi är 10 år. 10 år är väldigt ungt. Du måste också ha, vi vet. Vi har mycket utveckling att göra. Vi är ett utvecklingsprojekt. Det kan lika gärna bli ett framgångssaga, men det kan också falla. Sanna, jag ska komma in på det. Jag tänker, vi har svenska för nybörjare. Vi har svenska för nyanlända. Det gör vi dagligen. Dagligen verksamhet som är både för allmänheten, för läsaren, ett språk som det finns ett intresse av, och för nyanlända att lära sig om Sverige. Alltså, det här är ett uppdrag från regeringen till Folkbildningsrådet, Folkbildningsrådet till oss. Och det gör vi. När vi redovisar till Folkbildningsrådet så står de här siffrorna klart och tydligt. Jag tycker, hade Magnus hört av sig till oss och sagt, Zana eller Ibrush, jag vill gärna titta på de här siffrorna, så vi kunde ha tagit ett samtal om det här, så hade vi jättegärna velat, så hade jag absolut kunnat göra det. Jag har ett dilemma som Ibrush, som ordförande för Ibrush och som Zana Mohammed. Jag försöker hitta en balans, att hitta hur ska jag hantera de här riskerna. Jag har extremister på ena sidan som finns inom det muslimska civilsamhället, och sen har jag extremister som tar plats på Twitter, som tar plats på andra håll, som där det skapar den här polariseringen. Där någonstans emellan ska jag syssla med folkbildning som berör, som där människor får växa till sin fulla potential. För mig är det här en väldigt sårbar situation, och speciellt i en situation där det kommer påtryckningar från alla håll. Vad tänker du om den här kritiken som dels finns från Magnus, men också finns, det står i rapporten att det också har funnits intern kritik om kring det här fokuset på islamofobi, att det kan bli lite för inåtblickande istället för utåtblickande. Är det någonting ni har diskuterat i Ibn Rushd? Det kan det bli. Det kan det absolut bli. Och det jag kan, alltså så här, vi är inte främmande för kritik. Jag tar gärna emot. Jag försöker lyfta så många perspektiv som möjligt. Vi vet att det finns faktorer. Det finns islamofin. Alltså här, vi ska inte... islamofobin bara ökar. Men samtidigt finns det också där människor använder islamofobikortet lite för mycket. Och den termen har utvattnats. Och det är också ett problem för oss. Där vi som studieförbund, när vi går in och pratar om islamofobi, också måste hantera. Men det är ett centralt nav. Men man läser man rapporten som Erik skriver, så det är en central del av den svensk-muslimska identiteten. Mm. Och vad jag menar är att ja, det är jättebra att man kan lyfta upp. Ja, men precis som antisemitismen är en del av den judiska civilsamhället. Jag avbryter det där. Det kan inte vara en central del i verksamheten. Ja, jag avbryter det där. Erik, jag vill höra vad du har att säga. För du menar att folkbildningen egentligen behöver större frihet. Att ramarna behöver vara vidare och att det ska liksom fortsätta vara fritt och frivilligt, och att vi ska värna det snarare än att vi behöver stärka kontrollen och se exakt vart statens pengar går. Mm. Vad tänker du om den här kritiken som finns om att vi behöver stärka kontrollen och förstå vad exakt är det som våra bidragspengar går till? Nej, men där skiljer jag mig från Magnus tills vidare. Magnus förordar ju en myndighetsroll för Folkbildningsrådet, och staten, riksdagen bestämde ju då på 90-talet att man skulle pröva ett självförvaltningssystem. Så man bröt ju ur folkbildningen från dåvarande skolöverstyrelsen. Och så lät man det bli ett självförvaltningssystem som vi idag har. Men förutsättningen för frihet är ju transparens. Där är jag ju enig med Magnus om att
det behöver utvecklas en större transparens. Jag tycker det finns för mycket, det krävs för mycket av de som är intresserade av folkbildningsverksamheten för att liksom få reda på vad är det som sker, vad skapar ni och så vidare, hur styrs det hela. Det är helt legitima frågor för en medborgare eller signatur, skattebetalare eller så, att få veta det. Och jag tror att jag talar om i rapporten om att folkbildningens styrsystem måste avförtrollas. Och med det menar jag att det måste göras mer genomskinligt. Och man måste försöka ersätta de här heliga orden om deltagarstyrning. Ta bara det exemplet. Vad är det för någonting? Jag menar, det riskerar att bli ett skydd mot insyn. Och man tror att svenska folket ska nöja sig med att ja, men det är deltagarstyrt. Men det gör inte upplysta större medborgare. Transparens från folkbildningens organisationer, större transparens från folkbildningsrådet, hur pengarna fördelas, men inte ökad kontroll. Är det så jag ska tolka dig? Tills vidare tror jag inte på extern ökad kontroll, men självförvaltningssystemet måste intensifiera sin uppmärksamhet på vad som sker och vad man åstadkommer inom, med hjälp av folkbildningsanslaget. Istället för att frestas att använda självförvaltningssystemet som ett skydd mot insyn. Så att det måste kunna kommuniceras bättre. Mm. Det är så få som har en chans att ta sig in i det här, i den här terrängen. Kort, och där tror jag att, och nu talar vi inte bara om Ibn Rushd, utan nu talar vi om studieförbundsfamiljen. Och det har ju förvånat mig hur lite gemensamt lärande som sker kring de här frågorna, kring att vara ute i offentlig debatt. Mm. Och som vi ju inte kan utesluta handlar om att andra studieförbund inte vill bli fastkletade på detta ifrågasatta och tillitsprövade studieförbund. Ja, Magnus, du ville kommentera kort. Och det bästa av alla världar är att man inte blir ifrågasatt, att det finns en transparens, att det finns en ökad insikt i vad är verksamheten, vad är årsredovisning och så vidare. Det borde automatiskt läggas ut på centralt på hemsidor. Hur pengarna fördelas och hur pengarna spenderas. Man ska inte behöva gå till Folkbildningsrådet. Jag tror det ökar den här tilliten. Jag tror det var en av slutsatserna som rapporten hade kring det. Och det handlar inte bara om er, det handlar om alla. Att det finns den här, och det, vissa länder gör det. Vissa länder lägger ut all information kring framförallt statliga medel. Mm. Sanna, du ville kommentera här också? Och ja, Maria. Alltså transparens, det är A och O, anser jag. Och det handlar ju om skattemedel. Alla organisationer som jobbar med, som driver frågor så som vi gör, så som hela folkbildningsrörelsen, liksom, så handlar det om skattepengar. Men då krävs det också transparens. Vi har uppnått den nivån av transparens som vi har förhållit oss till utifrån Folkbildningsrådets kriterier. Sen om våran hemsida är dålig, ja, jag tycker också den är skitdålig. Alltså det är inte, alltså så här, är det en kriterie för att vi ska ha en bra hemsida? Okej, men då får vi ta fram kriterier för det. Alltså vad är, jag förstår inte, har Erik eller Magnus eller vilken det är som kollar jämfört de olika studieförbunden med varandra? Har man sett att det finns riktlinjer eller så här gör de andra studieförbunden, så här gör inte Ibn Rushd? Alltså vi jobbar väldigt mycket med föreningslivet. Mm. Vi har haft en svaghet att vi har inte kunnat erbjuda tillräckligt mycket utbud för allmänheten. Och det är på grund av tid och brist på tid, brist på resurser. Mm. Det handlar om vilken, alltså, sen en annan del av det som jag tycker också är jätteviktigt för folkbildningen framåt. Jag kan inte säga att det är brist på resurser. Nej, men ja, där det, tycker ni olika. Det kan vi ha olika tolkningar om. Ja. Jobba studieförbunden emellan. Jag tycker att det finns en tydlig bild med folkbildningen där att människor ska mötas. Vi har absolut jättemycket, väldigt mycket frågor som vi känner oss att det finns andra studieförbund som också har liknande. Jag kan ta exempel. Vi har kring kristofobi och islamofobi som båda två är
Vi skulle jättegärna vilja jobba med Bilda kring de här frågorna. Kring HBTQ-frågorna. Jobba tillsammans med de frågorna. För det är en lika utmaning för dem som det är för oss i de här frågorna. Och där kan vi ha ett lärande process av det. Och vi har redan gjort handlingsplaner på, för att bemöta upp de utvecklingsområden som Erik har tagit upp. Och de kommer jag kunna gå in på lite senare om jag får tillfälle. Jag har massa frågor som jag inser att jag inte kommer hinna med, för snart ska vi också släppa in publiken. Men kort Maria och sen Erik. Mm. Ja, men vi är väldigt överens i den här transparensfrågan, och Eriks kritik eller inspel till oss generellt i folkbildningen kommer också mitt i ett utvecklingsarbete som vi står i, där vi jobbar med de här frågorna. Statskontoret gjorde en utvärdering av folkbildningen för ett par år sedan, och som en väldigt positiv rapport på det stora hela. Man konstaterar också att självförvaltningsmodellen fungerar, men även de efterlyser en ökad transparens, framförallt vad det gäller studieförbunden. Och det där är ju en fråga, men vad betyder den där transparensen? Det betyder att man kan lämna ut handlingar? Betyder det att man berättar mer? Och jag tror precis som ni säger alla tre egentligen, det handlar väldigt mycket om att göra tillgängligt, göra begripligt det man gör och visa upp det man gör. Men jag vill också bara säga att jag var ute hos ett helt annat studieförbund häromdagen. Jag var inbjuden att prata om värld- och framtidsfrågor. Och då tog jag upp denna frågan om behovet av transparens och hur kan vi bättre prata om verksamheten som görs med samarbetsorganisationer och så vidare. Och då var det någon som räckte upp handen och sa att ja, men är det inte så med studieförbund att vår roll är att verka men inte synas? Och det är också liksom en intressant reaktion att som folkbildare, vad har man för magkänsla? Det är inte vår sak att stå längst fram och visa upp vad vi gör, utan det är deltagarna. Och det är väldigt fin, jag tror ändå att det här är det ska vi inte gömma oss bakom och deltagarstyrning och så som du säger, utan vi måste kliva fram och berätta om det här. Men det är en reaktion som kommer. Finns andra perspektiv? Erik? Ja, men man kan väl fundera på den här myndighetsjämförelsen och fråga sig, ska det vara svårare att få information om studieförbundsfamiljerna än vad en myndighet gör? Det kan ju vara en vägledande fråga. Och en annan kan ju handla om, du talar om möten, Sanna, och jag tycker om din allmänna uppriktighet här. Det är ju den som skulle fram i den offentliga debatten mer. Därför att det finns någonting i ert agerande, kanske också när studieförbund överlag agerar i den offentliga debatten, att det finns en rädsla att man inte vill visa korten på något sätt. Och då ökar ju misstänksamheten från allmänheten om att de har någonting att dölja. Mm. Men om man lyfter fram utvecklingsarbetet som ni... Jag vet. Det måste man också lyfta upp. Och det jag också ville säga var att nu kanske jag kom bort till och med. Förlåt. Jag kan passa på och använda det där tomrummet som du precis lämnade, Erik, och ställa en sista fråga innan jag släpper in publiken. Så du beskriver ju hur den här makten är fördelad inom ett begränsat mansdominerat nätverk. Och det jag tänkte på, så det är ju någonting som är vanligt i samhället i stort. Men tänker du att det är särskilt problematiskt i det här sammanhanget? Det är särskilt problematiskt var helst det finns och var helst det uppdagas. Om det dessutom sker i studieförbundsmiljöer som ju ska träna människor att utvecklas för större engagemang och liksom till nya världar och allt vad som sägs, då blir det särskilt anmärkningsvärt och beklagligt om studieförbundet inte utgör ett alternativ. Mm. Och det är väl det som är så viktigt att försöka utveckla av svenska studieförbund. Var det består alternativet? Om ni vill ha de handlingsfrihetsgrader som jag tycker ni ska ha, då måste ni ju leva upp till de förväntningar som finns, att ni tar itu med kontroverserna till exempel. Att ni säkrar era möten med att motsatta åsikter ska få komma till tals. Maria, det är ju därför ni... En annan sak jag tänkte på när jag läste just den här utmaningen. Sanna, du ska få kommentera. Är det här en typ av granskning ni gör på alla era medlemsorganisationer? Alltså maktfördelning utifrån ett könsperspektiv? Nej, det gör vi inte. Nej, Sanna? Ja, och där kommer vi tillbaka då. Vad har vi gjort utifrån jämställdhetsarbetet? Alltså, Folkbildningsrådet vet vilken plan vi har kring för vi, det är inte det här, det, som sagt, det här är inte någonting nytt. Det här är någonting som bara bekräftar det vi vet. Vi behöver jobba mer med jämställdhet. Och vi tog fram en plan för 2 år sedan tillsammans med översyn från Folkbildningsrådet som berömde planen och som har legat, jag vet inte om
Erik har sett den, men den ligger ju till grund för det arbetet vi gör. Vi har en jämställd men också jämn fördelning av män och kvinnor i både tjänstemannaorganisation, förbundsstyrelse, men där vi kommer till, och jag tror som en del av den kritiken, är hur ser det ut i våra medlemsorganisationer? Det är ändå våra medlemsorganisationer som har varit grunden för Ebbe Roths under de här 10 åren. Där behöver vi jobba mycket mer. Mm. Och jag tror den bilden som Erik är en del av bilden, men inte hela bilden. Jag tycker det finns jättemycket som är väldigt jämställt som vi kan bara lyfta upp och vara jättestolt över. Mm. Men min saker som vi behöver jobba på, absolut. Precis som vilken annan organisation som helst, både inom privata sektorn, men också inom offentlig sektor. Kort Magnus och sen Erik och sen publikfrågor. Ja, jag har inte så mycket att fråga eller kommentarer till jämställdheten och så vidare. Det har ju varit en kontinuitet av ledarskap i organisationen. Det har varit väldigt litet. En liten grupp av individer som har konstant varit där och byggt upp det säkerligen av förklarliga skäl. Jag vill bara kommentera frågeställningen kring och varför det har blivit en sån diskussion kring detta. Det har ju dels också varit att under 10 år som studieförbundet har haft verksamhet i olika seminarier och i olika forum som muslimska familjedagarna, men också på, jag vet vad heter på vintern på Åsö gymnasium, ni har ett seminarium, så har ni haft ett av våra medlemmar. Ja, varenda år har det varit inbjudna föreläsare. Ett år drog jag i varningsklockan och det var bara på grund av att jag gjorde en googling. Det var en googling bort. Och jag har spenderat så mycket tid i Mellanöstern så jag vet att de förklaringar, tycker jag, det kanske inte hela delen, men de förklaringar som jag ser är ibland inte godtagliga. Det vill säga att vi måste säkerställa att individer lever upp till att inte uttrycka antisemitiska eller homofoba åsikter. Det borde vara grundinställningen. Okej, Erik. Och hur länge ska man hålla på? 10 år har det varit en sån här utveckling. Sanna, du får kommentera superkort och sen Erik. Ja, absolut. En del av det Ranstorp säger och som Erik bekräftar i, eller det han tar upp i studien, är absolut, det har brustit. Vi har jobbat med det, vi har lagt upp rutiner som det att det ska inte ske igen. Och det är också det är en ärlighet gentemot att vi, alltså helt ärligt, vill inte ha de här personerna om det är de åsikterna de har. Men det gäller att hitta, hur hittar vi, om en person som är en föreläsare som är, vi tar hit honom för den här saken men har en annan åsikt som han sagt för 20 år sedan. Det är lite svårt, det har varit lite svårt, men nu har vi riktlinjer som vi ska följa. Men det har också lett till att vi, vår organisation, våra medarbetare och våra medlemsorganisationer har sagt nej. Vi kommer inte bjuda in någon från utlandet. Så att nu är det så här, okej, hur fortsätter vi framåt? Hur tar vi det här? Hur vågar vi ta den här, att våga ta risken som är just den här folkbildningen, men att inte låta henne eller honom stå oemotsagd, utan bredda hela bilden. Hur skapar vi de rutinerna? Hur skapar vi de riktlinjerna? Och det är där folkbildningen är. Jag menar, det är helt, helt uppenbart. Vi har brustit där. Men Erik, det har också använts i ett klimat som har blivit där vi är idag, där det är väldigt polariserat. Det är på grund av att man också använt det, som har lett till att vi till exempel, jag måste bara säga, det har lett till också att vi har i 2 år som jag har varit ordförande har jag försökt få ett samarbete med Judiska centralrådet och Judiska församlingen. Och det, på grund av skriverierna och den polarisering som har varit, har det varit ett nej och nej och nej. De har inte kunnat gå in i det samhället på grund av den mediebilden som finns om oss. De har velat det. De har i slutna kretsar sagt, vi vill jättegärna göra det här. Vi tror på det här. Vi behöver detta. Vi behöver stärka relationerna. Vi behöver gå vidare, inte. Sanna. Kort, Erik. Ja, men bara det här som vi berörde nu. Studieförbundets självständighet mot sina ägarorganisationer är väldigt central. Staten ger ju inte ett organisationsstöd när det lämnar ett gigantiskt folkbildningsanslag till civilsamhället, utan det lämnar ju ett bildningsstöd, ett folkbildningsstöd.
Och där tycker jag bevisbördan är betydande på att det verkligen skapas då de här kritiska mötena, kritiska skolningarna. Mm. Så att man inte bara transporterar medlemsorganisationernas ibland problematiska idékomplex. Ja, då ska vi släppa in publiken. Vi har flera händer. Först David, sen Shia, sen Kitimboa. Tack. David Samuelsson heter jag. Jag kommer från studieförbundens gemensamma organisation. Ja, det är ju utmärkt att det sker en sån här granskning av hur studieförbund förhåller sig till de demokratiska värderingarna och om det finns extremistiska uppfattningar och så vidare. Det är ju väldigt viktigt att det klarläggs och reds ut på det här sättet. Men jag skulle vilja problematisera lite kring det faktum att ni gör den här utvärderingen på ett statligt mandat, på ett statlig myndighetsutövning, men studieförbunden är en del av ett oberoende civilsamhälle. Och Erik sa till exempel nyss att ja, men hur skulle man inte ha samma inblick i det här som i en statlig myndighet? Alltså, IB Rush är ingen statlig myndighet och ska inte vara en statlig myndighet. Och vi måste ju också fundera på att vi ska värna om ett oberoende civilsamhälle som kan driva att det är naturligt att IB Rush har studier i arabiska. Och i nykterhetsrörelsens bildningsverksamhet så är det inte så många som för fram drogliberala perspektiv. Därför att de har så att säga valt en annan inriktning och profil. Och när vi pratar om transparensen som krävs, ja, utmärkt med mer transparens på systemnivå. Hur mycket pengar går till olika organisationer, vad används de till? Men inne i organisationen, vilka krav ställer vi på en friskola? Vilka penningflöden kan du följa där, hur de använder sina pengar? Om ett privat sjukhus som får offentliga medel, om de köper en sjukhusfastighet, är det skumt? Eller är det så att det är naturlig verksamhetsdrift? Och ska vi ge oss in i som staten och recensera det inre livet i civilsamhällesorganisationer? Eller är det så att så länge de håller sig till de här syftena så är det upp till dem själva att organisera och driva den inriktning de har? Erik, vill du börja med att svara? Nej, men du säger någonting viktigt i den sista meningen också. Så länge de håller sig i. Ja, det är ju det som frågan gäller. Det är ju det som har varit upp till debatt och det är det som har gröpt ur tilliten till IB Rush men också till folkbildningen i övrigt. Det är precis det kritiska läget som vi står inför. Och man ska inte underskatta det här tillitstappet. Och då måste man väl ändå agera. Och då menar jag att istället för att vara reaktiv i de här kritiska händelserna så måste man ha en proaktiv skanningverksamhet inom studieförbundsfamiljen. Eftersom man har förtroendet att förvalta dyrbara skattemedel så får man inte göra vad som helst med dem. I synnerhet så de är märkta för ett demokratiutvecklande arbete så måste man ju visa att det är fallet att de används för just de ändamålen och inga andra. Det är helt legitima anspråk från medborgarna. Mm. Vi har inte så många minuter kvar så jag låter inte någon annan i panelen svara. Varsågod. Shia Torby heter jag och har ett förflutet inom studieförbunden men jobbar nu med på folkhögskolor och Rio. Vi har ju också anslag från staten. Det är ju för mig, om jag bara lite hastigt kommenterar det här senaste, så är det ju fullständigt rimligt att vi är transparenta. Det måste ju vara, annars får vi bara säga nej till statliga bidrag. Vill vi inte ha offentliga bidrag, då är det helt okej. Då gör vi vad vi vill. Men det vill vi. Och då måste vi ändå acceptera vissa saker. Jag har en mycket konkret fråga till er, för jag googlar runt och kollar. Hur många kvinnor sitter i förbundsstyrelsen i IB Rush? Jämnbördigt. Det är lika många? Ja. Varsågod. Hej, Kitimbo Saboni heter jag. Jag tycker att ni i panelen har gjort ett ganska bra jobb med att spela ner islamofobin som är motorn till den kritik och den uppmärksamhet som leder fram till att vi nu har gjort den här rapporten. Och rapporten är alldeles utmärkt balanserad och som rapportförfattaren säger hade man gjort samma sak med andra studieförbund så har man också fått en blandad kompott. Men saken är att man inte gör det. Och ni bjuder in Magnus Ranstorp här och det är förstås bra. Men jag skulle vilja säga att det där säkert också är kopplat till detta. Att ni vill visa att ni kan ta kritik. Och
då kommer ju Ranstorp hit och är vid sitt bästa beteende som vanligt i sådana här sammanhang. Men när han kommer hem på kammaren, då går han ju upp och sätter sig vid sitt flitigt använda Twitterkonto och återtwittrar alla islamofobiska nätroll i världen och ger dem legitimitet med sin roll som docent på Försvarsskolan. Så min poäng är den här. Skulle ni vilja utforska det lite närmare, att vi antagligen kommer komma vara tillbaka här om några år eller vad det nu kan vara, för att återigen utforska problemet med Ibn Rushd, när kanske vi också behöver diskutera problemet med den islamofobiska samtid vi verkar i, som gör att vi nu sitter här och Zana Mohammed måste stå till svars för en rapport som säger att det är ett helt okej studieförbund? Mm. Jag låter dig, Maria, först jag vill svara. Det först, ja, men först får Maria svara. Varför ganska, är Magnus här? Det var ganska allvarliga anklagelser. Ja, du ska få svara, Magnus. Ja. Först Maria, sen Magnus. Men vi har tyckt det varit viktigt att... Alltså, jag tycker det är viktigt att Erik benämner att det finns en islamofobisk agenda som har drivit fram debatten. Det har ju varit ett problem för oss också att fundera hur ska vi förhålla oss till den här debatten med alla dess olika nyanser. Men det finns, alltså, vad är det som finns att ta på i det här? Och det slutar ju till och med att ni bad om en granskning ungefär samtidigt som vi var på gång och planerade för denna. Så att där landar vi ju i det från bägge håll. Vi har tagit fram rapporten, vi tycker den är gedigen. Vi har hört Ibn Rushds kommentarer till den. Vi lägger ut rapporten i offentlighet. Vi bjuder in till det här seminariet också för att andra röster ska få komma till tals. Vi tycker att ja, men det är viktigt att Erik har intervjuat många kritiker i rapporten. Du är en av dem och det känns väldigt viktigt att du är här och kan lyfta dem i vårt seminarium. Så att det tycker jag, det känns väldigt självklart. Mm. Magnus, varsågod. Nej, men jag tycker kritiken bara har ju varit en del av det postkoloniala identitetspolitiska kotteriet. Han var del också av bjuda in Cage UK under många år. Och jag utmanar honom och visar de här tweetsen som du tycker jag att det finns en islamofobisk retweeting av det hela. Ja, ja, och det är en googling bort på vad ni håller på med. Så att, jag menar, jag vet exakt vad ni har haft för agenda. Och ni har varit en del av problemet. Jag skulle vilja säga att det har varit Kitimbas och Kitimbas organisation, Muslimska mänskliga rättighetskommittén, har varit en del av problemet till att skapa den här ensidiga visionen och den här islamofobi-industrin, som jag skulle vilja säga, som har varit extremt kontraproduktiv. Mm. Vi släpper in Zana här. Och där måste jag också säga. Och där kanske vi skiljer oss åt, men jag tycker det är mycket kontraproduktivt. Ja, Zana, kort. Alltså jag tycker samtidigt, Ranstorp, att du är en viktig parameter i det här. Ditt twittrande och... Låt oss vara helt ärliga, Ranstorp. Det är väldigt viktigt. Jag som ordförande för Ibn Rushd tycker faktiskt att ditt twittrande har lett till att vi har befunnit oss i en väldigt, väldigt svår sits där vi inte har kunnat utföra vår folkbildningsverksamhet. Där jag hade uppskattat att du hade sagt, Zana, du ringer mig. Du, jag tycker det här är problematiskt. Kan inte vi ta en lunch eller ta ett samtal om det här? Jag hade jättegärna träffat dig. Om du har följt dig i 10 år hade du också sett att det finns en utveckling. Är det ett bra resultat att vi förbättrar? Jag tror att vi lämnar så här Magnus twittrande och så vidare. Jag tror att alla förstår poängen. Det finns olika bilder av vad som har hänt där. Varsågod. Hej, Johan Westerholm heter jag, ledarsidan.se. Jag har tillsammans med Magnus Sandelin följt då framförallt den numera nedlagda Muslimska familjedagarna sedan starten. Och naturligtvis alla inbjudningar. Och jag har varit, precis som Erik då säger, varit en av dem som har dragit i nödbromsen. Vad är det här? Va? Och fått det, då studieförbundet att reagera. Och vid varje tillfälle, så även 2018, så kom det då hela tiden. Ja, men nu, den här gången, nu ska vi ta tag i kvaliteten och vi ska granska då de vi bjuder in. Och det har jag någonstans hört i 7-8 år. Nu tycker jag det är jättebra, Zana, att ni en gång till för 7, 8 eller 9 gången implementerar kvalitetsrutiner. Jag tror personligen att det här med transparens, det skulle hjälpa sådana som mig, Magnus Sandelin, Magnus Ranstorp, om ni kunde publicera vilka rutiner och kvalitetsparametrar ni har när ni bjuder in
externa föreläsare, som till exempel Noureddin Khademi då, som i fjol Imam Jihad då, som uppmanar till att ansluta sig till syriska Jihad då. Förlåt att jag avbryter dig. Jag tycker att Sanna har svarat tydligt på att de har nya rutiner och kriterier och tittar på det här. Ja. Vi har en minut kvar. Finns det någon i publiken som kan ställa en rekordkort fråga som också ska ha ett rekordkort svar? Varsågod. Mikrofonen kommer. För mig har vi ju andra religiösa studieförbund. Det hade varit roligt att vidga den här debatten, för det blir väldigt ensidigt. Mm. Någon kommentar till det? Sista kommentaren, så här 30 sekunder kvar. Sanna, Maria. Nej, ta det du. Alltså jag tror att där har vi ju jättemycket att lära av varandra. Alltså när vi startade så var vi en del av census. Det var en folkbildningsresa i sig. Men där behöver vi fortsätta den här. Vi har mycket att lära av varandra. Men våra föreningar behöver också mötas. För det är där jag tycker där den här integrationen, det här mötet, när det sker, så kommer vi också kunna bryta de här fördomar och föreställningarna om varandra. Mm, slutligen, Maria, breddat fokus. Ja, jag tänker att Eriks rapport ger utrymme för en stor diskussion inom folkbildningen, eller ger bränsle till en pågående diskussion. Och vi är väldigt glada att regeringen har valt att bjuda in dig till sin folkbildningskonferens, eller där dialogmöte med folkbildningen på måndag. Då jag tänker att de här frågorna kommer diskuteras vidare i en bredare kontext. Alltså inte med fokus på ett studieförbund, utan mer generellt. Vi har också bjudit in dig till vår folkhögskolekonferens i nästa vecka. För vad finns det för lärdomar här för folkbildningen som helhet. Så att den breddade diskussionen kommer ske i många former. Vi är också glada att du har intervjuat flera andra studieförbund inom ramen för studien, så det kan man ju läsa en del om också i ett kapitel i studien. Mm. Med de orden så vill jag tacka publiken för att ni har lyssnat. Jag tycker vi ger panelen en varm applåd. Tack så mycket.